kör vi. Vet du, Ordan, det har varit kul att iaktta dig, men wow, jag har fått se mer än vad jag trodde. Vad är det med dig, Ordan? Gillar du inte mysterium? Troll? Radera? Oj. Inte bra. Det kanske är lika bra att ingen har kommit på vem jag är än. Jag måste gå. Jag måste... Uppför dig. Alla ser dig.